Tjena Marcus och välkomna till en notisvideo. Så Det kommer komma TubeCon i Halmstad alldeles strax. Det kommer vara på lördag den 25 februari. Så om ni vill träffa mig och Dingo, Japp, yep, ni hörde rätt. Dingo kommer också komma. Så det, det kommer bli ut. Jag och Dingo kommer komma dit i alla fall och vi kommer ha en fanträff och så vidare. Så ni kan komma dit och träffa oss om ni vill. För mer information om detta så kan ni antingen skriva in tubekont.se eller så kan ni klicka på länken i beskrivningen som är också till tubekont.se. Så tack så mycket för att ni kollat och vi ses där. Ha det så bra, här då.